det är ju nytt liksom, och det är många som vill tjäna pengar på det. Då kommer det naturligtvis vara många som skarvar i installationerna. Jag är en liten egenföretagare. Jag har precis tagit min vad heter det? Auktorisation heter det. Vi har sysslat med solceller kanske ett halvår. Men jag gör ju bara AC-sidan. Det är svårt att förstå standarden eftersom att standarden egentligen bara beskriver vad och vilka krav det är. Men inte varför. Så om det ska vara jordfelsbrytare. Vad för typ av kabel det ska vara. Överspänningsskydd på vilka ställen exempelvis. Det har ju varit otydligt. Nu har vi liksom, nu sätter vi det överspänningsskydd överallt. Och vi sätter jordfelsbrytare och vi säkrar av. Och vi tänker på sammanlagningseffekterna i centralerna. Men vägen dit är ju, det är många elinstallationer vi gjort för att komma till den kunskapen. Det är det. Så det är ju, jag tror att det krävs mycket kunskap i branschen för att nå den här nivån, det tror jag. Och det är inte alla som kanske har det, utan man tänker, det är bara att koppla in det. Herregud, det är, och sen så får du väl bära eller brista. Lite så känns det kanske. Jag är inte den som säljer solcellerna, utan ett annat bolag, eller andra bolag. De ringer mig när de behöver en säker installation helt enkelt på växelströmsidan. Och de ringer alltid mig sen när det blir fel på anläggningen. För att de har ingen manual, de har inga ritningar, de har inte fått någon genomgång, utan får genomgången av mig. Och jag har ju inte fått någon utbildning på grejerna. Så det är definitivt ett jätteproblem från mitt perspektiv. Då. Vilka är dina främsta tips till andra som du som har gått igenom det här? Ring en kollega som du vet mer. Alltså, man jobbar oftast ensam som elinstallatör. Man är nästan alltid ute själv. Och då har man typ kunden att prata med. Men jag har ju massa kollegor som har jobbat jättelänge. Och då ringer jag dem och så växlar man lite idéer. Och kollegor ringer också mig. De kommer till en anläggning och de är lite osäkra hur de ska lösa det. Och så ringer de mig och så diskuterar man lite och så kommer man fram till, ja men nu gör vi detta. Då blir det bra. Så det är vad jag tycker. Och dela kunskapen så mycket som möjligt mellan folk man litar på. Som gör bra jobb och snygga jobb. Hur ser marknaden ut? Det vet nog alla. Alla vill ju ha det och alla ser det överallt. Det är bara att åka genom ett samhälle. Man ser ju solceller på var och varannat tak. Ser du det på ett ställe, ja, då vet du att samma firma har ju varit och satt upp på ett annat tak alldeles i närheten. Det kommer nog bara bli mer.